Varmt välkomna allihopa! Det här är seminariespåret om informationssäkerhet för Vision e-hälsa 2025. Så ni vet om ni har kommit rätt eller inte. Idag kommer vi att prata om hur infrastrukturen kan utformas på ett bra sätt för Vision e-hälsa. Vem som ska ansvara för vad kommer vi att få höra en hel del om. Och hur ska samarbetet se ut inom sektorn? och hur kan informationssäkerheten stärkas på ett bra sätt? Då, ska vi se här. Då skulle jag sedan vilja ha upp ett program här på bilden. Tjena. Jag heter Eva Sartorius och jag ska vara er moderator idag och vägleda er genom programmet. Vi blandar ju mellan keynotes och seminariespår så det kan vara lite förvirrande, man springer fram och tillbaka. Jag har en bakgrund av att ha jobbat med digitaliseringsfrågor i hela mitt yrkesverksamma liv. Om vi tar bara de senaste åren så råkade jag vara med på regeringskansliet när E-hälsomyndigheten bildades. Då satt jag på ett annat departement och läste utkastet till förslag och lämnade videor för departementets räkning. Sen jobbade jag då med regeringens e-förvaltningsstrategi, den som fortfarande gäller faktiskt, med medborgaren i centrum. Och de senaste tre och ett halvt åren så har jag varit på e-legitimationsnämnden, en statlig myndighet som nu har gått upp i myndigheten DIGG. Sedan några månader tillbaka är jag på Internetstiftelsen och där jobbar jag med Zambi. Så då vet ni lite om mig, vem det är som snackar. Eller jag ska inte prata så mycket, men vem som vägleder. Ja, då ska vi se här om vi kan få dagens program på, på bilden, det kanske vi inte kan. Nej. Vi har i alla fall tre, kan man säga, block av det här seminariespåret. Nu ses vi fram till lunch som är, är 12.30. Så vet ni vilken tid ni ska längta efter. Och sen är vi tillbaka här klockan två efter fikat och har en timme. Sen är det eftermiddagsfika och sen så ses vi här igen en gång till 15.30. Och blocken handlar först nu, det här första blocket, om vision. Det andra blocket handlar mer om goda exempel och här och nu. Och det tredje blocket handlar om hur går vi vidare. Så om vi börjar med det här första blocket, vision och verklighet och e-hälsa 2025. Sverige ska vara bäst i världen på e-hälsa år 2025. Vilka är då utmaningarna och hur ska det gå till? Ja, det är verkligen frågan. Och då börjar vi så att säga uppifrån, kan man säga med att få höra lite mer om Vision e-hälsa, om själva idén och upplägget. Då vill jag hälsa Karina Tellinger McNeil och Malin Amnefeldt från samordningskansliet välkomna. Tack. Tack så mycket. Jag Har jag slagit på mig? Ja, det verkar vara... Hör ni mig? Perfekt. Nu börjar vi med att byta till en annat hjärta, för det här är eh, symbolen för Vision e-hälsa 2025 i Sverige. Och eh, vi som står här, jag heter Carina tellinge, Carina tellinge heter jag. Precis, Och jag heter då Malin Amnefelt. Och vi eh, jobbar båda två i det samordningskansli som finns för visionen. Den enda lilla eh, rutan som är bemandad med kött och blod, vill jag säga, eh, i det här. Eh, så att vi ska prata om eh, Uh, lite olika saker idag. Vad är det vi ska prata om Carina? Eh, vi tänkte bara ta er in. Varför har vi en vision för e-hälsa i Sverige? Vilka möjligheter och utmaningar? Varför, varför har regeringen och huvudmännen beslutat sig för det här? Sen så eh, tänkte vi också ge bara en väldigt snabb blick. Hur styrs Sveriges hälso och sjukvård? Eh, och sen kommer vi in på vad är visionen? Mm. Och hur är den organiserad? och vad är det syftet med visionen? Och sen tänkte vi ge ett väldigt Ös smörgåsbordet, axplock på. Hur långt har vi kommit i Sverige idag? Ett litet axplock över nationella tjänster. Mm. Ja, vi kör väl igång då. Ja. Ähm, varför har vi en vision för e-hälsa e och digitalisering i Sverige? Varför ska vi bli bäst i världen? Ja, det här är en prognos som kommer från SKL som ni ser här bakom oss över hur välfärdsbehoven kommer öka de närmsta tio åren. Och det har att göra med att den struktur vi har i Sverige idag att ähm, Ja, när man är i arbetsför ålder, vi delar ju liksom, vi bidrar ju tillsammans för det här, i det här samhället om eh, vår välfärd. Och vad som kommer ske det är att eh, personer plus 80 år kommer vara betydligt fler de närmsta tio åren. I det, och jämför man då eh, den gruppen som är i arbetsför ålder så är den betydligt mindre. Eh, och det här får ju konsekvenser och det handlar, egentligen kan man väl säga kort, att det kommer innebära att det kommer vara färre som kommer behöva försörja fler. Så att, vad gör vi åt det här då? Hur ska vi klara vår välfärd? Och Diskussionen om att vi ska jobba mer, och vi ska jobba längre, och vi ska börja jobba heltid och kanske upp till 75-80... jag vet inte. Det är, den diskussionen tänker vi inte ta idag. Men det är en av anledningarna varför man diskuterar det, var, varför Vi behöver arbeta mer. Men vi tänkte prata om ja, digitalisering. Vad kan det bidra till för att vi ska kunna klara vår välfärd? Mm. Och vi tänkte lite grann börja med att rama in dagen i varför. Och vi kan också titta på några trender här. Varför ska vi jobba med e hälsa Vi tittar på att vi har demografin som Karina pratade om alldeles nyss. Vi har en kunskapsutveckling som är mycket, mycket snabbare än vad den har varit tidigare, vilket gör att vi har in, kan inte kan ha så långa processer för vår kunskapsspridning. Vi lär oss också mer om digitalisering hur vi ska kunna jobba med det och hur vi ska ta nytta av den. Så vi har en kunskapsutveckling som är mycket, mycket större idag än vad den var tidigare. Vi har såklart en ny teknik. Vi kan göra mycket mer saker idag än vad vi har kunnat göra tidigare. Men det som kanske är mest spännande är vilka förväntningar har vi på oss i hälso och sjukvården och socialtjänsten idag. Hur många är det som gör sina bankärenden på ett bankkontor nu för tiden? Och hur många bokar sin resa och går in på ett fysiskt resekontor? Nej, det är inte så många. Och de här förväntningarna som vi har idag, de börjar komma också på hälso och sjukvården och omsorgen i hur man förväntar sig att kunna ha kontakt, hur man förväntar sig att kunna utföra olika saker, hur man förväntar sig att kunna söka information. Vi har en väldigt bra grund om vi tittar på internet. här är ju förra årets eh, Svenskarna och internet. Eh, jag, inte, jag har inte luskat jättedjupt i årets kan jag säga, men jag hittade inte väldigt snabbt de här siffrorna i alla fall. Och jag tycker de här är väldigt spännande, där man ser liksom, ja, någon gång använder internet, man ändå är där, man gör någonting. Och inom just det här som vi pratar om så är det väldigt intressant att titta på de här, den här undre. Alltså vi pratar 65 år och äldre. Om vi tittar jämför med den här demografibiten och sådana saker. Här kommer en grupp som börjar använda det här mycket, mycket mer. Och vi ser en ganska stor ökning. Så förutsättningarna finns nog. Även om i den nya svenskan internet så ser vi också en stor del av utanförskapet. Och det behöver vi också jobba med. Men det tänkte inte vi prata om. Det här är en undersökning som SKL har gjort. Den också. Där man pratar om, när man har undersökt lite grann inställningarna till digitalisering i just välfärdssektorn. Och där säger de att 6 av 10 är positiva till vård och konsultation och behandling med hjälp av digital teknik. Eller 6 av 10 är positiva till vård och omsorg i hemmet med stöd av digital teknik. Det här är jättespännande siffror på att man är beredd. Sen har vi den där röda rutan där uppe som säger att man kanske, kanske en signal på att man tycker att kommunen och landstingen inte riktigt är där. Där två, tre tycker att det är hög tid att kommuner och landsing prioriterar den digitala servicen helt enkelt. Så man, utifrån det här tycker jag att man kan man läsa att vi, man är beredd, men man tycker inte riktigt att vi har kommit så långt som man skulle önska. Förväntningarna är någonting helt annat. Mm. Ja, som ni ser, förväntningarna på offentlig sektor och på hälso och sjukvården var att kunna ha digitala relationer och digitala tjänster. De bara ökar. Hur ser då hälso och sjukvården på sina kunder eller sina, de patienter? Ja, vi, vi, det jobbas väldigt mycket med att ändra ett perspektiv, att få individen, patienten själv, att från att vara i centrum till att faktiskt bli en del av vårdteamet patientens, individens behov snarare, som ska vara i mitten. Och det, här är, det här är en viktig perspektivförändring. för Det handlar också om att vi själva måste ta ökat eget ansvar över vår egen hälsa. Det är ett viktigt sätt för oss att också kunna bidra till välfärden. Strukturförändringar har vi också sett de senaste åren, och det märker ni säkert av själva. Vi får mer och mer, det har ju pågått under en ganska lång period, att man förskjuter ut vården från sjukhusen mer till på hemmaplanet, Att hemmet blir mer och mer den plats där vi vårdar oss själva. Patienterna, vi kan välja mer bland vårdgivare idag, både privata och offentliga utförare, och geografiskt också. Kanske inte man väljer nödvändigtvis en vårdcentral närmast hemmet utan kanske närmare där man jobbar. Alltså valfriheten och tillgängligheten kring det har ökat. Vi har också sett att vi får allt fler privata utförare, alltså utförare som jobbar på det offentligas alltså uppdrag med, med att, bid, att leverera vård och omsorg. Och det handlar också både om fysiska men också Eh, om man säger vårdgivare eh, på nätet. Jag, jag tog med den här statistiken som några av er, av er kanske har sett tidigare, att eh, vi får fler och fler eh, patienter som möter vården digitalt. Det här är bara den, den, där, den till vänster den visar egentligen antal vårdbesök, digitala vårdbesök under 2017, hur det är ganska dramatiskt har gått upp. Det är fortfarande en liten, liten procentuell del av den totala besöksfrekvensen, men den här accelerationen, det är väl den som är intressant. Det vi också kan se är att det är framförallt för små barn som man söker eh, vård digitalt. Alltså Föräldrar tar tillfället i akt att inte behöva ta med sig barnet på vårdcentralen utan kan stanna hemma och ha ett digitalt vårdmöte den vägen. Men vad händer när våra äldre börjar också se att Men det här är kanske är ett alternativ? Att ha ett digitalt vårdmöte snarare än att ta ett fysiskt? Mm. Jag utlovade att vi skulle kort bara beskriva hur styr Sveriges hälso och sjukvård och det är ju så att Vi har ju i Sverige en, en organisation som är uppdelad på tre nivåer. Det är staten, det är regioner, landsting och det är kommuner. Och ansvarsförhållandet är delat. Där staten är ansvarig för lagar och regler och även sätter de politiska agendan för vård, och socialtjänst för landet. Men det är landstingen och regionerna som är direkt ansvariga för de operativa verksamheterna, att säkerställa att det finns vård, att det finns primärvård, att det finns sjukhus. Kommunerna har också ett ansvar i det här, att ansvar framför allt inom äldreomsorgen men också eh, vården av människor med fysisk och eller psykisk funktionshinder. Och anledningen till att vi har med den här bilden är för det påverkar. Hur, för man kan ju tänka sig, eller vi får ofta, hö ofta höra varför kan inte bara någon peka med hela handen och säga att nu ska vi gå åt det här hållet. Ja, eh, det går inte att en organisation eller en av de här nivåerna pekar med hela handen, men vi kan göra det tillsammans. Mm. Och Då kommer vi till Vision e-hälsa 2025. Det är just det som är tanken med den här, att kunna samlas under en hatt, under en vision. Den här visionen har ju skrivits under av staten, alltså vår regering, och SKL på högsta nivå. Och Den lyder ju att år 2025 ska vi vara bäst i världen på att använda digitaliseringens och e-hälsans möjligheter. Bara den biten kan man titta lite på. För mig betyder det, inte, betyder det att vi kanske inte alltid ska ha de coolaste prylarna, utan vi ska ju se till att de här används på bästa sätt. För att, alltså i syfte att underlätta för människor att uppnå en god och jämlik hälsa och välfärd, samt utveckla och stärka de egna resurserna för att öka självständigheten och delaktigheten i samhällslivet. Det gäller att tänka så här. Man kan tänka sig där jag står. om liksom, är jag i hälso och sjukvården eller är jag i socialtjänsten så har den här liksom massa olika betydelser. Men bland annat kan man tänka en stärka mening egna resurserna. Vi behöver göra patienten. Det här är en del i den här förskjutningen som Karina pratade om. Att patienten kan vara en stor del. Eller... Att jag om jag har ett, ett funktionshinder på något sätt ändå kan vara mer delaktig i samhällslivet. Jag kan sköta mer saker till mig själv. Jag behöver inte bli lika beroende av samhället. Och så klart, god och jämlik hälsa. Digitalisering, förflyttande av information. Jag tyckte de pratade om det så himla tydligt här borta att på Keynote att det var massa, massa papper och massa massa frimärken, och så var det en jättestor budget för det som jag inte kommer ihåg, men det var sjukt mycket. Det här är som en sak här. Informationsflöde kan ju göra att man kan ha jämlik med både informationsflöde av kunskap, som vi pratat om, men också av den patientnära eller den personnära informationen. Så det här är helt enkelt vår vision. Vi har ju såklart några målgrupper. Istället för att sitta dit så, ska smita över här. så har vi ju tre stycken målgrupper för visionen. Och såklart är det ju individen. Det är ju den som är nämnd mestadels i vår visionstext. Och då pratar vi både brukare, klienter och patienter, men också att anhöriga ska kunna vara en del i det här för att kunna vara en tydlig del i, det, i att kunna stötta dem runt omkring en. Vi pratar om medarbetaren såklart. Man pratar om, om den medarbetarens digitala arbetsmiljö är en, en stor bit i det här också. Och så har vi beslutsfattarna som såklart ska kunna få en, en, en stor del drivkraft i det här också, att vi ska få bra data som vi kan fatta bra beslut på helt enkelt. Och då behöver man kunna använda de här digitala verktygen. E-hälsa har ju varit ett långsiktigt arbete i Sverige. Det är därför vi står där vi står idag, eh, och Vi ska bli bäst i världen. Eh, på några saker är vi redan bäst i världen. Sådana saker som vi kanske redan har fokuserat på. eller såna saker. sådana man, man tycker man ska stå stolt i ryggen ändå. Även. så att, eh, som sagt, Vi har hållit på med det här tidigare länge. Vi har hållit på med det på nationell nivå länge. I den här visionen så har man också satt upp någonting som vi kallar en styr och samverkansorganisation. Det här är väl en del av nyheterna kanske? för Det hade man inte så mycket i de tidigare, eller hur? Nej. Och det här handlar framförallt om att sätta staten och huvudämnen i samma bord. Att på något sätt göra en liten koncernledning av Sverige. Hur ska vi få till det här? Man behöver sätta sig ner och prata gemensamt för att alla har sin egen del i den här kakan att vi ska kunna gå gemensamt framåt. Så här ser den fina styr och samverkansorganisationen ut om man tycker om organisationsscheman, för det är vissa som gör det och tycker att det är jättekul. Men det man kan framförallt se här det är ju att det finns ett otroligt politiskt tryck. för Både i det politiska högnivårådet och i styrgruppen så har vi våra politiker på både regeringsnivå och på SKL-nivån, alltså huvudmannanivån. Och det här är jämbördigt mellan det här. Så det är till och med så jämbördigt att det sitter lika många människor i de här grupperna från varje sida. Och där ute ser ni samordningskansliet där Carina och jag hänger. Och så finns det lite arbetsgrupper som jobbar med de här olika strategiskt utvalda områdena som den här visionen handlar om. Och vi kallar dem för insatsområden. Och de tre insatsområdena som är utpekade är ju såna saker som ska vara lite grundfundament. Vi måste få de här, ha de här och jobba med dem på en nationell nivå för att komma framåt. Och då är det såklart regelverk. Eh, och Vi ska jobba för att ha ett, eh, ett regelverk som både värnar om person, den personliga integriteten men också för att inte hindra den digitala utvecklingen. De här kanske inte skrivna vid den tidpunkten som, som digitaliseringen var stor och på framåtmarsch. Eh, det handlar ju både om, såklart om lagar och regler men också föreskrifter och tolkningar, såklart. Vi har enhetlig begreppsanvändning och eh, standarder som handlar om interoperabilitet. Vi har uppföljning där, det är inte ett in direkt insatsområde men det är en viktig del utav det här för att vi ska kunna följa vad är vi någonstans och gemensamt skapa som en bild om hur vi går framåt. Ja. Jaha, nu fick ni en beskrivning av hur organisationen ser ut, hur Sverige försöker leda det här arbetet framåt och styra det och hur koncernledningen, hur man har man försökt samlas tillsammans. Men vi vet ju alla att det inte är på koncernledningen som det händer saker. De ska skapa förutsättningar. Utan det är ju verksamheterna, det är ju i mötet också mellan patient och vårdgivare, det är där det händer. Och det är där man behöver ha de, de bästa förutsättningarna, det är där man behöver ha de bästa tjänsterna. Så att... Och Det gör att det här är ingen one-man show, det är ingen koncernledning ska, som ensam ska lösa det här, utan här behöver man faktiskt hela, alla tillsammans, hela vägen, från lokal, regional och nationell nivå. Jag tänkte ge ett axplock också. Ja, men vad har vi då i Sverige? Och när vi pratar för internationella kollegor så känner jag mig faktiskt ganska stolt. På vad vi, det är inte så att vi är färdiga på något vis, men vi har kommit en bra bit på väg. 1177. Är det någon som inte någonsin har varit inne på 1177? Nej. Det är ungefär 6,8 miljoner personer per månad som är inne på 1177 och tittar och läser och tar del av information där. Mm. Bra! Tack för uppdateringen. 1177 på telefon är ju också en tjänst som vi har nationellt. Vad jag förstår att det är det ungefär 400 000 samtal per år. Var månad. Låt. Personliga tjänster finns också på 1177. Man kan ha sitt eget konto. Och det är idag så har jag förstått att ungefär 50 procent av hela befolkningen har ett sådant konto. Där Du kan boka tider på nätet, du kan förnya dina recept och så vidare. Journalen är en tjänst som har varit omdiskuterad men mycket uppskattad av patienter och individer. Idag, under 20, alltså I år har det varit ungefär 10 miljoner inloggningar, där individer har tittat på sin egen information, sin egen journal. Alltså, det här finns inte i många andra länder. Men Det betyder inte att vi är färdiga, men vi har tycker jag, ändå kommit en bra bit på väg. Och Det har att göra med att vi har satsat tillsammans. Jag tänkte också ta upp det här med vad händer för medarbetare. Då? Ja, vi har under flera, flera år haft något som heter Nationell patientöversikt, Där vårdpersonal med patientens samtycke kan ta del av information som är dokumenterad från andra vårdgivare. Uppgifter som jag har fått från nere är att det ungefär 200 000 sökningar per månad i den tjänsten. För digitalisering, det är ju inte något nice to have, det är need to have inom svensk hälso och sjukvård idag. Enligt en, en statistik visar på att det är ungefär en PC per anställd som finns ute i vården idag. Så det, ty, det, är liksom, det här är, det här är det vikt, bland de viktigaste verktygen man har, de digitala tjänsterna. Eh, Nationell eh, läkemedelslista är ju en satsning som nu eh, pågår. Vi har ju 99 procent elektroniska recept i Sverige, som också är i sig världsunikt. Men vi vill ju inte stanna där. Det handlar ju om att skapa en bra läkemedelsanvändning. Och då behöver vi en nationell gemensam läkemedelslista som är tillgänglig för alla som har någon anledning att titta på den, nämligen vårdgivare, läkare, sjuksköterskor, men också patienten och apoteksaktörerna. Och Det är ju någonting som vi säkert kommer höra mer om, jag tror jag, sitter och nickar här från mm. e som har ett stort arbete i det. Jag vill också ta upp det här med framtidens vårdinformationssystem. Landstingen och regionerna idag, många av dem, är ju dag inne i en upphandlingsfas. Flera av er kanske har läst om i tidningarna att man, ska byta ut. man behöver byta ut sitt kärnverksamhetssystem. Det här är ungefär 13 landsting som har signalerat att man är på väg in i det här nu. Man är mitt upp i en upphandling eller man håller på att planera på ett breddinförande. Och det handlar om ett utbyte av många av de och eller de kärnverksamhetssystem som man har. Jag fick uppgifter här i att det här kommer beröra ungefär 200 000 av medarbetarna i Sverige idag. 200 000 av ungefär lite drygt 250 000 medarbetare som finns i Svenska alltså sjukhus kommer beröras av den här förnyelsen, den här utbytet. Det är en gigantisk förändring. Så att, jag säger inte att vi inte kommer klara jag säger bara att det här är en jätteutmaning. För vad vi försöker skapa, ja, det är att information ska vara på rätt plats i rätt tid. Men det kräver också att vi, alltså vi tillsammans, säkerställer att vi kan hantera individens uppgifter på ett säkert sätt. Än så länge har vi patientens och individernas förtroende, att vi inom offentlig sektor gör det. I en studie som Vårdanalys gjorde för ett tag sedan så sa 82 procent att man har ett stort förtroende ganska, eller mycket och ganska stort förtroende för att offentliga aktörer kan hantera min data på ett bra sätt. Det förtroendet får vi inte tappa. Ett annat siffra på att man visar på att man har ett förtroende, det är hur många som har spärrat sina uppgifter, alltså spärrat uppgifterna i, sin, i journalerna så att andra vårdgivare inte kan ta del av. Det är ganska få som jag gör det per år. Nästan 3000 gör det per år, men å andra sidan är det 750 stycken som häver sina spärrar också. För mig är det sin signal på att man, det finns ett grundläggande förtroende. Vi tror på att vi kan hantera data och då behöver vi hand, jobba med det här med informationssäkerhet. Mm. Jag tror att vi börjar bli färdiga. Jag vill bara säga så här att vill ni veta mer och se mer om vad som händer inom visionsarbetet så har vi en hemsida som heter Vision e-hälsa 2021. Eller om man bara vill ha lite mer inspiration, för det finns ganska mycket inspirerande intervjuer och seminarier, så det är ett sätt att kunna ta till sig lite information också. Ja. Mm. Jag skulle precis fråga var surfar man in någonstans <laughs> för att ställa frågor? <laughs> ja. Tack så jättemycket Karina och Malin. Mm. Tack. Ni ska få varsin present här. Ah. Oh. Fint, tack Tack så så mycket. mycket. tack så mycket. Tack så mycket.